Christer Ledin, AIK landar idag ett nyförvärv i form av Elin Wahlström från Eskilstuna. Vad har du att säga om den värvningen? Ja, det var en möjlighet som dök upp här i juni när hon sa upp sitt avtal med Eskilstuna. Och via förmedlaren John Gildefalk så fick vi kontakt med Elin. Så hon var här i juni och gjorde en provträning, eller ville bekanta oss. Och har haft kontakt sedan dess, och idag då så gör vi klart det här. Vad är det för slags position? Hon är i grunden en central mittfältare, och det är där vi kommer att utnyttja henne. Vad är det ni har sökt när ni har letat nyförvärv nu under sommaren? Ja, vi som du känner till så har vi blivit av med Loreta, så att vi söker någon offensiv kraft också och håller på med det fortfarande här. Så att ingenting är klart i dagsläget. Vad hoppas du till sist att Elin kan tillföra i laget? Ja, med hennes CV så förhoppningsvis är att hon kommer tillföra lite rutiner i det här laget. Hon är inte så jättegammal, född 93, men har damallsvensk rutin och har viss mån också landslagsspel i sitt bagage. Så att det är där vi hoppas vi kan förstärka våra lagdelar.